Varmt välkomna till ett spännande samtal om ledarskap. Vi lever i ett samhälle där ledarskap ändras från dag till dag och det händer saker och ting som vi alla förundras över hela tiden. Vad är ledarskap för spännande människor som har lång erfarenhet och olika perspektiv? Med mig har jag Håkan Vivesson, Jana Söderberg och Fredrik Hedlund. Varmt välkomna hit. Tack så mycket. Tack. Jag tänker att innan vi pratar om de här frågorna så tänker jag att ni ska få presentera er kort. Ska vi börja med det, Håkan? Ja, Håkan Vivesson heter jag. Jag har en bakgrund som jag är väldigt stolt över. Jag är uppväxt på en lantgård och fick tidigt ta ansvar på gården. Liksom man visste ganska tidigt att om du odlar någonting och sköter det så växer det upp till en produkt som blir väldigt värdefull. Också ta hand om djur väldigt tidigt och ta ansvar för hela gården egentligen för det resultatet som man skulle skapa med pappa och övriga bröder då. Efter min uppväxt på gården då så blev det i försvaret där jag hade 12 år. En fantastiskt bra skola för mig där jag fick läsa mycket ledarskap. Försvaret var väldigt duktiga tidigt med att man skulle ha teori varvat med praktik. Men vi fick läsa väldigt mycket psykologi, sociologi och pedagogik. Och det har jag haft med mig hela livet sen. Så efter 12 år i försvaret så började jobba med Samhall och Samhall har ju en massa individer som har lite olika förutsättningar att verkligen försöka ha ett ledarskap och anpassa till varje individ för att de ska må bra, trivas och ges möjlighet att utvecklas. Det är otroligt viktigt och för mig blev det lärorikt att få den bilden av att individer är verkligen individer. Hur kan vi bygga ett samhälle där alla får plats och alla är välkomna? Så det var väldigt starkt för mig. Efter 12 år i Samhall så gick jag vidare till byggbranschen. Och byggbranschen är ju på sitt sätt jobbat ganska lika under många år. Behövs kanske ett annat typ av ledarskap också. Det har varit väldigt mansdominerat där man nu går in till lite mer kvinnor och mycket bättre organisationer idag än vad det var för 15-20 år sedan. Så det har också varit väldigt lärorikt att vara i byggbranschen, vilket jag fortfarande jobbar i. Sen har jag ett uppdrag vid sidan om i fotbollsrörelsen så jag sitter egentligen med en breddklubb egentligen där man är ute i byar, jobbar med fotboll i föreningsliv. Sitter med elitföreningen FC Rosengård vilket ligger mig otroligt varmt om hjärtat och där vill jag också tacka Danielgruppen för deras stöd och intresse och engagemang för det här. Men att jobba med elitfotbollen kräver lite annan ledarskap än vad det gör i breddfotbollen då. Och sen har jag en roll i Svenska fotbollsförbundet. Så jag har liksom 3 dimensioner för att kunna följa föreningslivet utifrån det perspektivet. Men jag är väldigt stolt över att kunna få jobba både i ett föreningsliv och i ett näringsliv. Underbart. Jana, din bakgrund? Ja, alltså idrotten känns väldigt bekant. Jag växte ju upp i Östtyskland på den tiden och var gymnast. Och det är ett väldigt speciellt ledarskap. Både det östperspektivet men också gymnastiken. Tyckte tidigt att det var spännande att utforska hur vi kan styra oss mentalt och hur vi kan manipulera hjärnan för att kunna hantera motgångar, hantera smärta och så vidare. Sen flydde jag 89, 3 månader innan murens fall med min trabant. Jag ville läsa medicin och när jag var 17 så kom Stasi och sa att du får läsa medicin under förutsättning att du jobbar som spion på universitetet. Och det erbjudandet tog jag inte och sen fick jag aldrig läsa så då tog jag trabanten och flydde. Och den natten kände jag verkligen, shit vilken nytta jag har haft av de verktygen jag fick som gymnast. På vilket sätt? Nej, men till exempel att kunna nollställa, kunna fokusera på det du kan påverka, acceptera det du inte kan påverka. Jag hade ju ingen aning vad granaterna var i den tjeckiska skogen och var livrädd att dö såklart. Men jag visste att hjärnan bara kan tänka en tanke åt gången. Du kan inte tänka 2 tankar samtidigt. Så länge jag fokuserar hur jag kör min bil så kan jag inte gå in i paniken. Så att i alla krislägen hitta någonting som du kan påverka och fokusera stenhårt på det gör det möjligt att hantera motgångar. Det var ett sådant exempel. Sen läste jag ändå först ekonomi, civilekonom och jobbade däremot i läkemedelsbranschen och flyttade till USA. Och det är också en annan ledarskapskultur redan 93-94.
Men jag upptäckte efter ett tag att det är mer spännande det som driver människor än försäljningssiffror. Förlåt, Fredrik. Och då tittade jag mer in i det psykologiska, fördjupade mig. Och det är där mitt stora intresse är idag. Organisationsutveckling i kombination med psykologiska kunskaper. Och sen startade jag 2013 en organisation som heter Motivationslyftet by Staff for Life. Där Daniel är väldigt tajt kopplat till, och vår ambition är att få in kunskap om hjärnan och självledarskap in i svenska skolan och inom idrottsföreningar, bland annat fotbollen, innan de kommer till elitnivån. För det är oftast först på elitnivån där du får tillgång till mental träning, men vi måste börja mycket, mycket tidigare. Spännande. Och Fredrik? Ja, först kan jag anknyta till en punkt för båda mina kollegor här. Dels lantbruket och bakgrunden också i familjen som också faktiskt varit en liten grann sån här wake-up tidigt i livet, med just att kunna ta ansvar och faktiskt behöva leverera på ditt ansvar från väldigt, väldigt tidig ålder. Så lantbruket har faktiskt också varit en stor inspiration och någonting som jag har haft med mig ledarskapsmässigt hela tiden. Det är från familjen. Även till idrotten har jag också varit med och på hög nivå under många år när jag var ung. Spelade basket, var med i landslaget en sväng och så här också innan jag var 18-19. Så här, för att vara med och se ledarskap inom idrotten också, vad det som krävs där. Så det är väldigt olika delar. Men det har också varit stor inspiration från båda de här sakerna. Professionellt har jag varit med tidigt i karriären och provat på att vara konsult i början. Så många gör när man startar sitt jobb. Jag var med och var med på ett mindre mediaföretag i precis det här teknikskiftet när man jobbade med film och det blir liksom digitala medier. Så kombinationen av film och digitala medier, det var liksom den första teknikomställningen som jag fick vara med och se. Efter det så hoppade jag in i mobilbranschen. Tidigt 2000-tal i Sony Ericsson som det hette då, liksom ett joint venture mellan svenskt bolag och japanskt bolag, vilket var intressant i sig att se ett 50-50 joint venture mellan två väldigt olika ledarskapsstilar. Men fick också se en fantastisk resa från begynnelsen av den här joint venturet egentligen fram till vi var på toppen och var väldigt framgångsrika, och sen kom iPhone och vi kraschade bolaget mer eller mindre liksom, och fick göra en form av omstart. Så det var ett annat teknikskifte där du fick se liksom vad krävs av ledarskapet i en gigantisk uppgång som går otroligt snabbt, men också hur faktiskt kan du klara av att ställa om i någonting som gör väldigt ont när du kraschar hårt. Jag lämnade Sony, satt i ledningen där fram till 2012, lämnade, och då kom faktiskt den första entreprenöriella möjligheten för mig, vilket någonstans också var en början på en ny resa för min del, där vi fick möjligheten att vi sa upp väldigt många ingenjörer i Lund inom Sony Ericsson, eller Sony Mobile som det hette då. Där vi fick möjligheten att plocka ut ett antal av de här, vi plockade ut ungefär 200 ingenjörer och fick möjligheten att starta ett nytt företag. Så att jag grundade det inom Sony, och det var också där jag träffade Dan Olofsson för första gången när vi skapade ett Sigma-bolag utav detta. Tillsammans med Dan Olofsson och Bert Nordberg, och det är då Sigma Connectivity som är ett fantastiskt fint företag idag, men det grundades ur en omställning som var väldigt, väldigt jobbig för människor. Att i princip var inte wanted. Vi står på parkeringsplatsen, vi är uppsagda, ingen vill ha oss. Att komma in i ett läge där, att vända den här, om man upplever det liksom den negativismen, att ingen vill ha oss, till någonting som har faktiskt blivit helt fantastiskt. Så ledarskapsmässigt för min egen del, första gången jag fick liksom gå in i entreprenörsanda, att bygga någonting själv. Men också för mig om det här otroligt spännande att ställa om en grupp människor från ett storbolagstänk där man hade långsiktiga planer och visste vad man skulle göra, till att vem vill ha oss nu och skapa sin egen affär. Otroligt spännande. Så det drev jag fram till 2017 som vd. Sen fick jag möjligheten att vara med om en annan liten startup i Sverige, Northvolt, som har då ambitionen att bygga storskalig grön batteriproduktion. Vi var bara en handfull människor när vi gav oss in i detta. Stort äventyr, antagligen det största i liksom svensk industrihistoria på väldigt, väldigt många år. Och att ha fått se den här resan från att vi var liksom typ under 10 personer hela vägen till det då inte landade där vi ville under förra året. Men erfarenheten att få se detta inifrån och vara med om en annan typ av omställning har ju varit liksom en otrolig erfarenhet som kommer att vara kvar. Och sen efter det så... När jag hade lämnat så pratade jag med Dan och Johan, och då fanns det en möjlighet att komma tillbaka till familjen igen, vilket jag nu är sedan 1 september. Så nu är jag tillbaka i Danir som vd för Danir.
Och det är ju liksom tillbaka i samma familj, uppenbart, men en väldigt annorlunda roll. En mer så att säga icke-operativ sådan. Titta på ägarbolaget och vara med och stötta bolagen och säkerställa att vi liksom har rätt struktur och förutsättningar för lönsam tillväxt framöver också. Jättespännande. Tillbaka. Och antagligen lite annat läge nu än när du lämnade, när du satt liksom på Sigma Connectivity. Absolut, det var ju ett betydligt mindre konsultengagemang som fanns under Dans vingar och Daniels vingar vid det tillfället. Och det omsatte väl strax över 1,3 miljarder någonting. Och där har ju den här gruppen växt till att omsätta 13 miljarder förra året. Så tittar du på tillväxten och omställningen där, är det nästan 1 miljards tillväxt per år de sista åren, vilket är otroligt. Och det är också, har ju blivit en helt annan dynamik i gruppen och ställer också tillbaka till temat ledarskap helt andra krav på att driva de här bolagen idag än vad det gjorde för 10 år sedan. Plus att vi har en väldigt mycket tuffare marknad nu. Medgångsledarskap är en sak, när det börjar bli tufft i marknaden det är en annan sak. Så det är mycket annorlunda. Då har du ju erfarenheter, kan man ju säga, på flera håll och kanter. Ja, jag har tränat både i uppgång och nedgång, det kan jag lugnt säga att det har jag gjort. Ja. Och det där, jag tänker att vi har det här som ett samtal. Du får gärna flika in när ni hör varandras bakgrunder lite. Jag tänkte på, som du säger då Håkan, grunden, försvaret. Det har ju haft ett rykte om sig att vara en av de bästa ledarskapsplattformarna. Både du och Niklas Carlén i den andra fotbollsklubben i stan har ju den bakgrunden. Och det känns som att ni båda två har varit långsiktiga i ett sätt att vara. Nu är ju försvaret nedmonterat och nu ska man montera upp det igen. Hur finns den kunskapen kvar? Ber jag dig gissa lite grann, men utifrån perspektivet, den ledarskap som du själv gått igenom, hur ska man kunna ta sig an det? Nej, men du har en poäng. Man ska veta att försvaret låg väldigt långt fram i utbildning av ledarskap. Och det var väldigt mycket på skolorna, mycket teorier och sen så var man ute och omsatte det i praktiken och annat där. Så det var väldigt mycket ledarskap kring psykologi, pedagogik, sociologi. Men också vilka prestationer behöver du göra i ett försvar som Försvarsmakten är. Och det är klart, den yttersta konsekvensen om du inte har tillit och gör de uppgifter du ska göra, det är ju faktiskt döden. Alltså om du misslyckas i ett uppdrag i försvaret, så bara vetskapen att har du inte tilliten, gör vi inte rätt prestationer, så den yttersta konsekvensen, den är rätt drastisk. Så det byggde väldigt mycket på att verkligen få individer att göra sina delar i prestationer ur olika situationer som kan uppstå, men också få ihop hela laget, för det är ju laget som behöver bygga någonting. Och som svar på din fråga, försvaret byggde under ett antal år. Men sen så kom det ju lite ny tid när man har monterat ner försvaret. Och det innebär att du har ju idag en brist på officerare som egentligen ska leda försvaret då. Så att jag kan ju säga att jag har ett antal kollegor, de har egentligen gått i pension, men nu sitter de på olika befattningar igen i försvaret och är tillbaks. Och det är väl för att man vill dels ha tillbaks kompetensen i ledarskap, men också i strukturerna hur man jobbar inom Försvarsmakten. Och det går liksom, det som ni pratar om, nedmontering. När man har tagit bort vissa delar, tappar du en generation där, då behöver du bygga nytt. Så att, och jag tror erfarenheten är nu i försvaret att ta in de som levererade bra som officerare för att träna den nya gruppen som kommer in. Sen har ju försvaret och hela det militära utvecklats enormt. Så du behöver dels ledarskapet, men du behöver också tekniken som är på en helt annan nivå nu än för 20 år sedan. Jag tänker på det du säger, det är en ganska intressant infallsvinkel att om du inte gör ditt jobb inom försvaret så är det den optimala priset kopplat till döden. Och nu jobbar du i byggbranschen, har gjort det i många år. Och det är ju egentligen samma utmaning där, tänker jag. För att sköter man inte saker och ting med säkerhet och annat så blir konsekvensen samma sak. Ja, och det gör ont varje dag att läsa om en olycka inom byggbranschen, för det händer ju fortfarande, det händer i många branscher. Och det är som sagt, jag är glad för att det har blivit så stort fokus på säkerheten. Och vi vill ju att alla medarbetare inom alla branscher, man går till jobbet ofta som en familjemedlem och du ska komma hem som familjemedlem på kvällen och därför är det ju klart viktigt att
man sätter ett regelverk och man har rutiner hur man ska jobba med säkerheten i det. Det är jätteviktigt. Sen är det ju ibland det fysiska arbetena, men man får inte heller glömma de mentala delarna på olika arbetsplatser som vi ofta ibland glömmer då. Och vi lever i ett samhälle där det händer väldigt mycket nu med det digitala och allt annat, men vi vill ju att människor är hela både mentalt och fysiskt, och därför är det ju klart otroligt viktigt att nu när det nya kommer med det mer digitala, hur hanterar vi det? Och jag tror det är jätteviktigt. Jag är lite orolig idag. Det är många ungdomar. Alltså vi hade ju en tendens när vi var unga. Då träffades man på idrottsplatser, man träffades på lite andra ställen och hade lite föreningsliv och man hade ledare och sådär. Idag sker ju väldigt mycket digitalt och ibland kanske vi inte riktigt koll på var våra ungdomar är. Och det är ju vår framtid. Det är ju de som är där, och därför är ledarskapet kanske än viktigare att träna och också tänka nytt i ledarskapet kring det digitala nu som sker. Så det är ju en förflyttning även i ledarskapet och de bitarna. Johanna, du har ju utbildat och forskat i ledarskap. Nu hade du ett sommarprat i somras till exempel som blev väldigt omtalat och uppskattat av många. Och du pratar ju ofta om något som heter neuroledarskap. Vad innebär detta? Det innebär att du utgår från, alltså precis som vi förhoppningsvis tränar fysiskt utgående från kunskap om kroppen och vet att ett bra träningsupplägg består av rörlighetsträning, uthållighet och styrka. Och att förstå hjärnan, hur den funkar och utgå i ditt ledarskap från det. Det är egentligen allt i enkla ord. Så om man nu tänker, nu har du 2 bra ledare här då. Så är det så att varje individ har sin utmaning, precis som det fysiska så har du samma utmaning individmässigt med kapacitet och möjligheter? Alltså precis som i träningen så utgår du från vad är nuläget och anpassar ledarskapet. Men sen finns det några grundprinciper som vi behöver tänka på utifrån ledarskapet. Och framförallt om vi vill vara hållbara i framtiden. Ett bra ledarskap utgår alltid från ett bra självledarskap. Du kan inte leda en annan person på ett annat sätt än hur du leder dig själv. Och det är på grund av våra spegelneuroner. Jag tänker också både... Vad heter det? Spegelneuroner. Det är små nervceller som gör att vi speglar. Och de är också ansvariga för att hålla våra relationskonton i balans. När jag ler så hoppas jag få ett leende av dig tillbaks. När någon gäspar i ett möte så gäspar du också. Och spegling gör till exempel att vi människor kan känna empati. Alltså om du berättar någonting sorgligt så kopierar mitt ansikte direkt dina ansiktsmuskler. Och så kan jag känna för en stund vad du känner. Det gör att vi blir berörda av en film som inte handlar om mitt liv. Och det är också grunden till att jag inte kan känna empati för andra i stor utsträckning om jag själv inte mår bra. Och tittar vi på 1,2 miljoner svenskar som för närvarande tar antidepressiva, det är många som kämpar med sin egen överlevnad dagligen. Då är det svårt att känna större empati, engagemang för globala frågor eller företaget. Så det är en viktig nyckel att investera i ditt egna självledarskap för att kunna leda andra. Jag tänker också på långsiktigt ledarskap där vi alldeles för mycket, vi pratade om att till exempel längden av ditt siktfält styr över längden av dina tankar. Vilket betyder när du tittar i en skog, i fjärran, över havet, genom ett fönster, då kan du tänka långt. Tittar du på en mobil eller dataskärm, då tänker du operativt. Därför är det helt meningslöst med digitala strategiska möten, det funkar inte. Och när jag ser ledare idag, hur många timmar de spenderar med blicken på en dataskärm, då är det inte konstigt att vi är väldigt impulsstyrda. Och vårt nästa fokus är att fixa nästa kvartal, det här året, istället för att tänka, okej, om 5 år, vad vill vi vara? Det större perspektivet. Det är större perspektivet. Där vi oftare behöver ha möten någonstans som i konferensrum som har en långsiktighet. Och ställa oss utanför oss själva. Om det här inte vore mitt problem, om det inte vore mitt företag utan någon annan vds företag, vad skulle jag se för möjligheter då? För vi är födda som konsulter, vi vet alltid bäst vad andra borde göra. Jag tänker också från militären och idrotten hur självklart det är i ledarskapet att du kristränar. Alltså i fotbollen, alltså visst tränar vi matchläge. Om du ligger under med 0-3, hur tänker du då i omklädningsrummet inför andra halvan? För när du väl hamnar där, då vet du precis hur du ska tänka. Precis, det kallas kognitiva brandövningar. Vi gör ju överallt brandövningar, inte för att vi hoppas att det brinner, utan för att vara
förberedda. Om det händer så vet vi. Och jag tänker en bra ledare istället för att kasta sig in i ett projekt direkt. Gör först, vilka kriser kunde uppstå? Vilka motgångar kunde vi under det här projektet? Vi alla har ju en ryggsäck av erfarenheter. Och när du inte är det, då har vi tillräcklig emotionell distans att kunna se möjligheter. Okej, få ner det, skriv ner. Om vi hamnar där, då kommer vi att agera så här. Och all forskning visar, när det väl händer, då vet du precis hur du ska göra. Så lite sådana enkla verktyg som är självklara i militären, i idrotten. Och sen tänker jag också militären och idrott att gå över till ledarskap 3.0. Det finns ju 1.0, det är mitt självledarskap och min överlevnadsvilja, den är starkast. Men sen trodde man länge på motivation och ledarskap 2.0, det vill säga extrinsisk motivation, där ledaren eller föräldern är ansvarig för att motivera andra. Du gör någonting för att få en yttre belöning, mer lön, en titel eller vad som helst. Men vi alla vet, det håller ju inte i längden. Utan en ledare idag måste gå över till intrinsisk motivation 3.0 där du blir en PT. En PT tränar inte åt dig. Men den ger dig verktyg och rustar dig med kunskaper så att du kan träna bättre själv. Så som ledare och förälder idag har du inte ansvar att motivera medarbetare. Men vi har ansvar att rusta dem med kunskap och verktyg att driva sig själva. Så lite sådana enkla saker. Det bästa är det kostar ingenting. Enklare är att kunna se de här grejerna. Det här är ju så otroligt spännande. Någonstans Fredrik, om du nu backar bandet på din egen karriär eller det du har varit med om. Jag vet att någon som spelat fotboll med dig i Gladsax sådär. Okay. Ja, som är ute på landet och sen så därifrån till att du sitter här nu har gjort de här resan, om man nu kallar det så, varit med om Sonnys uppgång och fall, om vi nu kallar det så. Ja. Att landa i den krishantering, se till att använda kapaciteten, att vända det till paketera det till att det blir ett miljardföretag kan man ju säga då. Där man har byggt kunskapen vidare och paketerat den. Till att vara med om hela den här resan. 5 personer som startar Northvolt eller bygger upp det till att vara med det. Känner du dig mer rustad, precis som nu Jana och Håkan pratar om att hantera saker och ting, även om det inte har varit kul alltid? Är du bättre rustad som ledare nu när du kommer tillbaka till Daniel-familjen? Ja, absolut, svaret är definitivt ja. Och jag tror ju liksom att det här ledarskap är ju att träna, precis som all fysisk idrott. Att träna gör dig ju bättre. Och det är klart att du har färdigheter i botten som måste vara goda för att bli en riktigt duktig ledare. Men att träna är ju precis som fysik. Så att absolut, jag menar, och det är ju så jag ser på de här uppgångarna och resorna som jag har fått förmånen att vara med om. Det har ju varit otroligt bra träning, extremt hård träning, träningsläger i vissa, framförallt när du är i motgång eller tidig början när ingen riktigt tror på dig. Det är nästan lika tufft att vara ledare då som när du liksom är i motgång. Men varje sån här period, att få ha sett ett antal av de här cyklerna och skiftena och både de här tidiga stunderna när du måste inspirera folk, där ingen tror på dig runt omkring och det är bara du som tror på det. Och de tuffa stunderna när det går ner. För det är ju otroliga träningsläger, var och en på sitt sätt. Så att svar ja, det gör en bättre. Jag känner mig otroligt mycket starkare som ledare idag. Och tillbaka lite grann till vad Jana pratar om, det här med att träna på sitt självledarskap och tro. För jag tror väldigt mycket att ledarskap handlar om att tro på dig själv, vad du gör. Du måste tro på dig själv och känna en trygghet i det. Men också tro på missionen i det du gör. Har du de 2 grejerna med dig och har god träning, då tror jag att du har väldigt goda förutsättningar att klara av både uppgång och nedgång. Liksom. Så att svaret ja. Och du har ju dessutom någonstans, du har varit, som du sa, jobbat lite i USA. I Europa som plattform, eller Sverige då. Till och med Lund kan man ju sikta ner på. Och sen ut i Asien och jobba med det. Hur komplext har det varit innan du har lärt dig att fånga in signaler på olika typer av ledarskap? Japansk ledarskap kontra lundensiskt. Ja, det är ju faktiskt ganska olika. Det kan man säga. Men det har också sina likheter. Japan och Sverige funkar ju väldigt bra för att vi har någon form av kulturell gemenskap i alla olikheter. Liksom. Det finns en ärlighet i kulturen. Det finns liksom någonting som för oss samman. Så att,
Men ledarskapet har ju varit väldigt olika och jag tror liksom precis lite grann som du använder ordet själv, att kunna läsa. Det här handlar om att kunna läsa människor för att förstå hur man tänker. Att förstå ledarskap innebär att du måste ha lite kunskap kring både kultur och företagskultur och annat i landet för att kunna dechiffrera liksom hur funkar ledare. Men det är väldigt olika, absolut, mellan Japan och Sverige och USA. Att leda team i de här länderna är också väldigt olika. Att leda team i USA är ju liksom en mycket, mycket mer direkt ledarskap där du förväntar dig väldigt tuff och bra feedback hela tiden för att funka. Får du ingen feedback som medarbetare så undrar du vad du gjort för fel. Jag har byggt upp ledningsteam i Tyskland där man liksom kommer med sitt svenska ledarskap som kanske är lite mer konsensusbetonat och lyssna in och verkligen förstå först och sen kan man vara tuff och fatta beslut, men det är liksom delaktighet. Ganska svårt ibland när tyskarna sitter och tittar på en och säger man bara bestäm. Vi kommer att göra vad du säger och det är bara gilla läget. Och hur hittar du din egen balans? För att någonstans är det så att du är den du är som ledare och det tror jag du ska bejaka. Vilket innebär att du som person funkar i vissa sammanhang men inte i andra. Så att tro att du kan komma till ett annat ställe. Vänta nu, vad funkar här? Hur ställer jag om? Då tror jag du är väldigt fel på det. Det handlar om att lyssna in och försöka liksom koppla in och kroka in. Men du kan aldrig ändra, tror jag i varje fall. Eller du ska inte ändra den ledaren du är. Utan du måste hitta sätt att få den att funka. Och där är ju utmaningen att jobba internationellt och bygga team i olika länder. Men återigen, det är också ett träningsläger som gör dig starkare. Men jag tror inte, man behöver inte åka worldwide, det räcker du tittar i Norden. Liksom, jag tror ledarskapet i Finland kontra Norge, Sverige, Danmark, det är väldigt olika fast det är ganska små avstånd. Och det handlar väl om miljön där man växer upp, och för den som växer upp i en miljö, de tror det är det rätta. Så när man kommer in i ett annat land, då ska man nog ha lite respekt och lyssna av hur är kulturen här, hur jobbar vi här och vad är rätt väg här. Så där krävs det ju en stor portion av situationsanpassning och lyssna, men fortfarande ditt uppdrag som chef, ledare, det är ju att skapa bästa möjliga resultat. Och då är ju ledarskapet för mig, det funderar, okej, med den här gruppen individer som bildar ett lag, hur kan vi skapa bästa betingelser för att skapa bästa prestationer, och prestationerna leder till ett resultat. Så det kvittar om det är näringsliv eller det är föreningsliv eller fotboll eller vad det nu än är. Så det är viktigt att komma in och lära sig kultur och hur människorna tänker där och försöka få alla att jobba tillsammans och skapa resultat. Exakt. Men jag skulle vilja lägga till utöver resultat, eller vi kanske behöver definiera resultat på ett nytt sätt när vi pratar om hållbarhet. För jag ser väldigt mycket definitionen av resultat som monetär bottom line i svenska kronor eller dollar. Absolut. Men lika viktigt är ju holistiskt att leda, hur mår min bemanning? Absolut. Hur är de psykologiskt trygga? Nyttjar jag verkligen potentialen? Och därför önskade jag ju, du sa det måste finnas som ledare, oavsett var du befinner dig, ett genuint intresse i människan. Och inte bara, och där är felet ofta när man gör en toppsäljare till en säljchef. Alltså du ökar din karriär på grund av en kompetens, men inte alltid baserat på ett genuint människointresse. När vi kör bil, då måste vi ta körkort. Jag tycker alla ledare, det borde införas och kravställas att du tar ett körkort. Som ledare. Att förstå grundprinciper av ledarskap och också trycktesta, är jag genuint intresserad? Och kanske du inte är. Men då är det precis som du inser, då är kontexten som ledare kanske inte det jag ska satsa på. Exakt. Jag blir inte bra. Men jag tror, om jag får flika in där också, jag tror det är otroligt viktigt att ska du vara en bra chefledare så är det viktigt att lära känna hela människan. Och då är det viktigt att se dem i hela sin situation. Och alla människor, går du till jobb eller du går till en fotbollsförening och ett lag, så har du ändå en situation där du har ditt familjeliv, du har ditt privatliv, du har kanske andra intressen. Och så försöka skapa sig en känsla över hur mår den här människan. För alla vet vi att vissa dagar är väldigt enkla, andra dagar är lite tuffare. Och när behövs vi som ledare som mest? Ja, men det är ju när det är lite tufft. Och verkligen försöka sätta oss in i alla sina medarbetares situationer. Det tror jag, om jag bara tar tillbaka till FC Rosengård just nu. I fjol när jag kom in på kontoret, 20 raka vinster, det var ju världens energi, jättefin energi, och alla mådde jättebra och trivdes och utvecklades. I år när vi kommer in och har 5 raka förluster, då är det en annan energi när du kommer in där. Hur kan jag då, när jag kommer in i den dörren, genom den dörren, hur kan jag möta dem för att lyfta energin och få dem att reflektera att ja, men vi har här tillsammans, jag tror det var på något viktigt, att just nu är det inte bra, men det långsiktiga arbetet är att vi ska tillbaka till det här som var bra. Och hur kan vi komma dit?
Men då ska man också veta att det är hela människor som mår bra, trivs och utvecklas. Det är de som kommer att prestera bäst. Och till och med ha en kultur där vi omfamnar motgångarna. För jag ser ju dagens ledarskap i välfärden, den stora utmaningen är ju att leda människor som är mätta. Den farligaste linjen för företag och individer där vi har noll motivation till utveckling är när det går ganska bra, och det finns många verksamheter som går ganska bra. Och det är då vi börjar skjuta upp, för vi har ingen reflex i hjärnan som driver oss högre än ganska bra. Då behöver vi pannstyrka och då behöver vi ledarskap. Så att leda ett lag som har vunnit 5 år i rad, det kan vara mycket svårare än ett lag som har förlorat Absolut. 2 år som är jäkligt hungrig. Mycket lättare att få dem till att nu jäkla ska vi. Men jag tror precis som du sa, Fredrik, för mig, jag hade en period i Samhall, det var väldigt framgångsrikt och sådär. Så en dag kom min chef och sa: Håkan, du har lyckats så bra så vi tänker sätta dig i Region Stockholm. Och det var katastrof i resultat och människor mådde dåligt och det var en stor omorganisation. Så han kom tillbaka till mig efter ett halvår och sa: Håkan, hur känns det? Du har aldrig jobbat hårdare, du har aldrig jobbat fler timmar, du har aldrig haft taskigare resultat. Hur känns det? Så sa jag har aldrig lärt mig mer. Det var min lärdom där, och just att ha varit ledare i medgång men framförallt också i motgång, det tror jag berikar dig för att kunna leda vidare. Och som du säger, jag tror också att du behöver mentalt bygga upp för olika scenarier. Och när du bygger upp för mentalt för olika scenarier så är det lite lättare sen att navigera till framgång igen. Och jag tänker vi kan ju benchmarka mycket mer. Om man tittar på medicinbranschen, då vet vi när vi testar, forskar covid-vaccin, det krävs tusentals misslyckanden för att till slut komma fram till någonting som funkar. Men du accepterar och till och med omfamnar och firar varje misstag, för det leder till nästa insikt, nästa. Men redan i skolsystemet ligger ju förankrat att vårt betygssystem, om du sabbar ett prov kan du kanske inte få ett A på slutet. Vilket gör att det finns en inbyggd rädsla att göra fel. Istället för att skapa entreprenörstanken, kreativitet, jag vågar, det kan gå fel. Men vi firar det i laget. Vi har det på motivationslyftet. Jag köper tårta. Vi har en gång per kvartalets bästa misstag. Vad har vi lärt oss? Vad vill vi göra annorlunda? Om det står som en installation, då finns ingen rädsla för misstag, utan vi lär oss alltid framåt. Men du som ledare måste verkligen under solar plexus ha förankrat att det är okej att göra fel så länge vi lär oss någonting, och det ska vi tillsammans göra. Och jag tror som du säger att kunna fira det och liksom alltid inte glömma att fira de här misstagen är ju oerhört viktigt. Men tillbaka med Håkan, det du säger också att just att vara ledare i motgång kräver ganska mycket. Liksom, och ibland är det liksom tuffare än medgång, uppenbart. Men där är ju också svårigheten ibland som ledare att hitta energi. För jag menar, energin kommer ju inte från det som står framför dig i motgång. Hur hittar du energi efter de här 5 förlusterna och gå in och vara den här... Nej, men mentalt är det väl så att åka hem ifrån helgen här när vi förlorar mot BK Häcken med 3-0. Då får man ju liksom ta sin tid och fundera när man sitter där. Och hur ska jag nu möta klubbledning, sportgruppen, tränare och spelare i nästa möte? Målet är ju ändå att få dem att förstå att vi ska träna på ännu mer prestationer, vi ska försöka må bra mentalt, vi ska bli trygga i oss själva igen, för det är då vi presterar som bäst. Och när vi är där i tryggheten och presterar och tror på oss själva, då kommer resultaten igen. Sen kan du stolpa ut ett antal gånger, men jag lovar, jobbar du med detta så kommer du komma tillbaka och du kommer lyckas. Men för mig är det väldigt viktigt när jag kommer in genom dörren och möter de här människorna, då behöver jag ha en positiv energi som smittar och de börjar få upp tron igen. Så jag tror det är jätteviktigt att man hela tiden funderar som du säger. För mig är det glasklart, kan du inte leda dig själv kan du inte leda det andra, utan börja med dig själv. Och jag vet också situationer, ibland sätter man i bilen på morgonen, jag får ett samtal, det var inte vad jag ville höra och det var ingen bra start. Men när jag går in innanför dörren på kontoret eller på någon annan arbetsplats så vet jag okej, det får jag släppa nu, för nu behöver jag ge dem här energi för att de ska ta sina prestationer och må bra i sin utveckling. Just det. Är det skillnad, men du är ju på båda sidor, både näringsliv där individer kommer för att de ska säkra sin egen vardag, pengar, jobb och liksom existensberättigande kan man ju kalla det egentligen. Och sen så kommer du in på fotbollen där många kommer dit och ger av sin egen tid utan ersättning. Det är 2 olika motivatorer, tänker jag. Vad är den största skillnaden som du som ledare kan se i det perspektivet?
Jag är glad att du lyfter det, för idrotten är ju faktiskt både eliten och bredden. Och för mig är bredden unikt viktig, för det är där vi fångar de flesta. Och det är där vi kan bygga samhälle. Kan vi i föreningslivet ha bra ledare med bra kultur och bra värderingar, kan vi nå bredden, då kommer vi få ett bättre samhälle. Så föreningslivet idag är väldigt viktigt för mig. Många ungdomar fastnar hemma själv, så att säga. Men vi vill att de ska komma till mötesplatser där vi kan fånga deras känslor och vi kan på något sätt få dem att må bra, trivas och utvecklas. Där krävs det ju klart ett annat ledarskap än där du kanske har någon som har en bra ersättning och vi förväntar oss en motprestation mot den ersättningen. Det är ju så det är uppbyggt. Så för mig är det 2 olika typer av ledarskap, och ibland tror jag kan säga att vissa som är i näringslivet, toppchefer, det är inte säkert att de är de bästa ledarna i ett föreningsliv, för det är en annan miljö. Och det ska man nog också reflektera över om du går in i de här olika rollerna. Många tycker det är väldigt roligt att gå in i styrelse eller klubbledningar och det ena och det andra. Men fundera på ditt ledarskap. Vad är det du ska bidra till i den här föreningen? Och det kan vara lite annorlunda i föreningslivet än vad det är just i näringslivet då. Jana, i ditt perspektiv, nu har du varit rådgivare, coach, utbildare till många ledare, och du ser det från ett annat perspektiv. Kan du nämna några vanliga misstag eller fel, nu säger jag säger vi alla rent allmänt, gör som ledare? Jag tänker kommentera på det du säger, Håkan. Alltså resultat inom idrotten, det blir så lätt att vi enbart sätter fast det på hur slutade matchen. Jag kan se en match som ett lag har vunnit och den är mycket sämre, för laget gav inte allt fast de har vunnit 3-0. De kämpade inte tillsammans, de passade inte bollen, man tänkte inte på varandra. Och precis tvärtom kan det vara en förlorad match. Där kan jag känna, som på den personliga sidan, det finns inte svartvitt. Gud vad ni kämpade. Och vet ni vad jag är stolt över? Ända in i sista minuten så kämpar ni för varje boll. Och ni spelade som ett lag. Att resultatet inte var det. Och det är där återkopplingen måste börja. Och felet vi ofta gör är att vi går direkt på det som inte funkade. Jag älskade när Pia Sundhage berättade hur hon efter misslyckade eller dåliga matcher med dåliga resultat klipper ihop de lyckade scenerna i en match. Och sen börjar återkopplingen där. Men kolla, det här funkar. Sen kan vi ta det kritiska sen. Där någonstans, att balansera och också skilja självkänsla, självförtroende, att se människan bakom prestationer oavsett om det är militär, företag eller idrotten. Och där kan jag ge alltid positiv återkoppling. Att någon har gett allt, till exempel, trots att du inte lyckades med målet. Jag tänker också på just den här kortsiktigheten, att vi inte har som ledare, att vi inte tar oss tillräcklig mötestid med oss själva. Du tänker att man sitter på egen kammare? Ja, utan coach eller terapeut. Ta möten med Jag AB en gång i månaden. Jag menar, vi har arbetslagsmöten. Eller vi har, jag tänker ni har också veckomöten. Absolut. Och det har vi inte bara i krislägen, utan det har vi för att förebygga kriser. Men hur ofta går du in och går igenom dina värderingar, hur du tänker? Det tar vi ytterst sällan först när det är kris. Och då blir vi väldigt krisorienterade. Och hjärnan har ju, en vuxen hjärna är ju mest rustat, eller vi har ju ett dominant hotsystem, så vi reagerar ju 3 gånger starkare på allt som är negativt än vad som är positivt. Vilket gör att det kan lätt hända att du bara ser alla utmaningar, problem och inte balansera. Men vad är vi bra på? Vad är det vi kan fira? Att börja ett möte med en positiv ingång. Shit, vad har hänt positivt den här veckan? Berätta, vilka möten, vilka samtal med kunden är du stolt över? Det kommer att sätta ett helt annat upplägg för mötet. Precis som det kallas halo-effekten inom idrotten. Du ska alltid börja med en lätt och rolig övning. Då att laget skrattar och känner sig kompetent. Då skapar du ett mindset. Gud vad bra vi är. Sen lägger du det svåra i mitten och du slutar lätt och roligt. För den där början skapar glasögon hur du säger, men shit vad bra vi är. Då ger du allt. Som på möten, samma sak. Börja på ett positivt sätt och sluta på ett sen kan utmaningar vara i mitten. Där kämpar jag med regeringen att ändra i alla fall nationella prov i skolan. Titta, de flesta är fortfarande byggda efter stegringsprincipen. Det är så dumt, det finns inte. Hur många lämnar sista intrycket, jag kunde inte, och sen ska du vara motiverad till mattelektionen. Mycket lättare kommer jag säga, pappa det var svårt i mitten men jag kom igen på slutet. Lätt, svårt, lätt. Så det är så enkelt. Viktigaste investering i ett företag, det är receptionen. Det första intrycket.
Och det sista. Exakt. Möten med dig själv så att du alltid har din katedral. Vad vill du bygga? Att titta på ditt ledarskap till exempel. Att du ställer dig en gång i månaden frågan: om 10 år, hur vill jag att mina medarbetare beskriver mitt ledarskap idag? Vad vill jag att de ska se tillbaka till? Och vad gör jag idag för att leva upp till det? Jag tänkte på en sak du sa, Johanna, när du pratade om prestation, bra eller dåligt, även i en match du vinner. Och det är någonting som jag har tänkt mycket på. Att jag menar, i en uppgång där det är lätt när du bygger och det är framgång och så vidare, så är det ofta väldigt lätt att glömma och träna ledarskapet för att allting går ju så himla bra ändå. Men då inser du också att den sekunden det vänder, då är du inte beredd. Och då har du tid för omställning som du egentligen inte har i verkligheten. Liksom. Så jag tror ofta det man glömmer, även i en match som du vinner och så vidare, verkligen vara reflektionsorienterad. Liksom, vad kan vi göra ännu bättre att verkligen fungera i medgång? För den dagen det vänder, då måste du vara otroligt vältränad. Och det är lätt att glömma det i uppgång, att du inte tränar. Sen tänker jag att många ledare upplever jag när vi kommer högre upp i karriären tappar bort naturliga bollplank. Man går inte längre till utbildningar, fortbildar sig inte längre inom ledarskap för man tror att man kan det 50 plus. Och kanske inte har den kritiska granskningen som utmanar dig. Är du verkligen säker att du... Och det är svårt ibland att göra det själv. Utan vi behöver andra att ha ett nätverk av som inte bara stryka medhårs utan verkligen säga: är du säker på att det här beslutet är rätt? Ge mig alla pro-argument som du har. Är du med att vi behöver varandra och speciellt i toppledarskapspositioner behöver vi utmanas. Nu har du ju skiftat arbetsplats av naturliga skäl, lite så bakåt i tiden. Och jag tänker någonstans att hålla sig relevant. Nu har du varit i olika miljöer och så vidare. Ditt sätt att... Nu har du inte kanske alltid varit den högsta ledaren, men du har varit en ledare kanske på ett eller annat sätt. Har du tagit saker och ting som du känner, det där var ett spännande moment, den där plockar jag på mig. Som ett sätt att utveckla, precis som Johanna säger, att utveckla dig själv i ditt eget ledarskap. För nu kommer du ju tillbaka igen till Danir-familjen. Du har varit iväg 8 år. Så märker du att du själv tänker annorlunda? Jo, men det gör jag. Jag tror man samlar på sig. Lika viktigt är det ju att fira sina, om man uttrycker det, segrar som ledare och komma ihåg varför gick det bra, vad gjorde jag för att påverka det. Ibland gör man ju vissa bra grejer som ledare som faktiskt påverkar resultatet. Och det måste man ta med sig när det händer. Men det är ju egentligen, listan är ju längre där man tänker så där kanske jag skulle agerat annorlunda, där skulle jag tänkt annorlunda som ledare. Så jag tror den här självreflektionen är nog, jag håller med om, man kanske ska ha möten med sig själv lite oftare, det tror jag är en bra grej att ha. Men det är också viktigt att ha den mekanismen hela tiden, liksom att du bygger på din erfarenhetslista och tränar. Och den dagen du slutar göra det, då tror jag att du också går ner lite grann i relevans som ledare. Och jag har ju känt det ibland tillbaka till att man byter ställen lite då, arbetsgivare och sammanhang är ju otroligt viktigt. Så länge jag vet ju att när jag fungerar bra som ledare, det är när jag tror på missionen, på syftet, på bolaget eller sammanhangen, föreningen eller vad man nu är engagerad i. Den sekunden jag vacklar på syftet, varför jag är där, då märker jag direkt att jag blir en betydligt sämre ledare. Du märker det själv? Ja, jag märker det själv. Förhoppningsvis innan andra märker det. Men jag tror den här tron på vad du gör, det är också ditt verktyg att kunna liksom bli en duktig ledare. Den sekunden du tappar den tron, om det är ett syfte, mission, förening, företag, spelar ingen roll. När du tappar det, då blir du automatiskt en sämre ledare i min värld. Nu har du har ju varit väldigt länge på dina positioner. 12-13 år liksom, så innan du valt att gå vidare av olika anledningar. Hur har du själv behållit din relevans på respektive? Det är ju rätt lång tid. Ja, men jag tror, detta är min tro, men jag tror liksom kontinuitet, att titta långsiktigt och bygga över tid, tror jag är en framgångsfaktor. Sen tror jag också att det är bra att efter en viss tid är det bra att byta chefledare för att få in nya tankar och lite annat. Men om du är där lite längre tid så har du ändå med organisationen gemensamt, förhoppningsvis kanske främst via dem, satt de visioner, de målsättningar som vill uppnå. Och jag har ju märkt tydligt att i ett ledarskap, om du som chef kommer och säger ja men nu ska vi nå 5 miljarder i omsättning och det ska vi göra till 2027,
Då börjar alla undra, går det inte? Men däremot om man säger dem till alla medarbetare, var kan vi vara 2027? Och se kraften, okej, om vi gör så här och vi gör så här, då kommer de träffa 7 miljarder istället. Så liksom den erfarenheten är unikt viktig att veta. Det är en enorm kraft om man låter individer skapa istället för att du skapar och tvingar andra att jobba. Så jag vill egentligen, i mitt perspektiv så tror jag det är bra som chef och ledare. Du går från ett nuläge till ett önskat läge, men det är vi tillsammans som har gjort det önskade läget. Och det kan vara i resultat, men det är också i arbetsmiljöfrågor. Hur ska vi upplevas med varumärke? Hur ska vi må? Hur ska det synas att alla människorna som kommer hit har en låg sjukfrånvaro? Varför? Jo, på grund av att vi mår bra, trivs och utvecklas. Och där har alla ett ansvar att bidra. Så liksom kan du skapa den kulturen, då tror jag att det blir otroligt starkt om man vill vara där. Och sen tror jag en annan sak som jag tycker är viktigt, som jag tycker familjen Olofsson och hela Danier-gruppen gör väldigt bra, det är liksom att när vi är professionella med våra företag och jobb och annat, där vill vi prestera jättebra. Men vi tar ett samhällsansvar. Vi är de bästa i att ta ett samhällsansvar. Där är människor sidan om som har det lite svårare, som har utmaningar. Men vi går så bra så vi kan vara med och hjälpa dem i olika former av projekt så de får vara med. Det bygger ju också en otrolig stolthet hos företaget och alla anställda. Men det gör ju också att den individen som har varit utanför och kanske sovit hela dagen, inte gått till skola och inte gjort någonting och stått långt ifrån arbetsmarknaden. Samma som kund som den har ett jobb och betalar sin egen lägenhet och annat. Då har du gjort en otrolig samhällsnytta och samhällsutveckling. Och den individen, det är klart en helt ny människa. Och det är ju likadant med Sydafrika-projekten, men också lika viktigt med de svenska projekten. Så jag tycker Danier och familjen Olofsson gör det unikt bra. Man får människor att vilja jobba där som presterar och skapar någonting bra i näringslivet. Men man tar ett samhällsansvar som är unikt fint. Man tittar på ett längre perspektiv helt enkelt då. Sen tänker jag en dimension som vi inte har pratat om än, och det är kommunikationsförmåga. Där vi i Sverige tendensiellt inte riktigt når standarden till toppledarskap. På Där vilket jag sätt? ser vd:ar förklara nästa års budget och planering med en tråkig röst, oengagemang, stora powerpoints, men det är ingen passion. Alltså det största budskapet förmedlade med kroppsspråket och rösten, inte med orden. Att måla bilder, vi alla vet storytelling. Som ger ett varför, du pratar om mening, varför ska jag dit? Jag får med dem. Och det är därför jag tänker fortbildning, speciellt när vi blir äldre och hjärnan blir stelare, det är då vi ska investera i utbildning och träning av min kommunikationsförmåga. Så passion är en sak. Du var inne på den inre dialogen som du sa att men det där hade jag kunnat göra bättre. Det är det som vi oftast gör. Istället kan vi tänka feed forward. Varenda fel, byt riktning. Istället för varför gjorde jag så här? Nej, vad lärde jag mig? Vad vill jag göra annorlunda nästa gång? Det är allt du kan påverka. Och lär du dig att själv prata i feed forward-termer, då gör du det också med andra. Då behöver jag inte säga till en medarbetare, nu kom du för sent igen. Nej, nästa gång om du inte kan hålla tiden, ring mig innan. För nästa gång, det kan den påverka. Så det är så mycket konflikthantering. Vi har fortfarande konflikträdsla i många företag, en av de största hinder att verkligen kunna växa. För vi har inget konfliktspråk. Träna stenhårt empatisk kommunikation. Det finns fantastiska verktyg. Men vi måste öka vår kommunikationskompetens som ledare. Finns det någon skillnad? För att min fru, hon är samtalsterapeut och coach. Och då pratar hon om att... Eller hur? Och då pratar hon, eller vi pratar ganska ofta, så säger hon att det är skillnad på manligt och kvinnligt så tillvida att kvinnor har större konsekvenstänk. Man stannar upp och reflekterar. Och nu pratar hon ju såklart om mig då, vilket innebär att hon har ju större reflektion. Är det forskningsprojekt? Ja, men lite så är det. Och någonstans är det att det får ju mig till att stanna upp. Märker du något sånt? Finns det skillnader på manligt kvinnligt ledarskap? Alltså jag vill helst inte lägga det på genusperspektivet. Nej. Jag tror lätt att vi hamnar då i ett... Nej, jag skulle inte säga. Nej. För jag upplever att de här två herrarna, modell yngre, ändå är bra på att reflektera. Ja, alltså jag har sett lika många fantastiska manliga ledare som jag har sett kvinnliga. Klart att vi kan ha
genetiska anlag till ett mer genuint intresse av människan, av relationer. Det är en del medfött, absolut. Men jag brukar säga även någon som föds med ett bättre anlag för kortdistans, att springa 100 meter, kan lära sig att springa en maraton. Det är bara kanske lite mer träning, att du behöver mer verktyg. Men det är ingen ursäkt att vara en dålig ledare eller sämre. Nej. Alltså det här, vi skulle kunna sitta här och prata hur länge som helst och det kommer kanske komma saker och ting som ni får ställa för andra frågor från andra och så vidare. Får jag korrigera en sak bara? Absolut. Utifrån hjärnan. Ja. Jo, en skillnad finns det. Att kvinnor kanske har ett bredare, och det har vi faktiskt med siktfältet också, och mannen har lättare att fokusera på en punkt. Att vi har lätt att hitta en indikator som vi mäter framgång med, medan kvinnan, okej, hur bra mår bemanningen? Hur går det med alla andra? Det holistiska. Där kan det finnas en viss skillnad utifrån hjärnan utan värdering. Så därför tror jag ju verkligen styrkan ligger i när vi lägger våra kompetenser ihop. Om man är sista frågan. Framtidens ledare med tanke på utveckling och det händer saker, det kommer nya generationer. Du sa det tidigare, man behöver liksom bygga ledare ut i organisationen på ett annat sätt och skapa ett självledarskap. Hur ser framtidens ledare, nu kommer du tillbaks i matchen i Danir-familjen. Hur ser de här 180 ledarna ut inom Danir-världen? Vad är det för ledare du bygger inom din koncern och inom fotbollen? Och vad är det för individer som kommer behövas i framtiden? Är det med vad jag menar? Ja. Vad är det för råd eller tips vad vi kan se framåt? Håkan, vad ser du framför dig? Jag tror jag fick ett tips av någon. Jag hade en medarbetare som skulle sluta och flytta till Norrland. Så sa, vad är det bästa tipset du skulle vilja ge kring ledarskap då? Då sa han att ledare och chefer som bryr sig om. För det är lite som du sa, man ser hela människan. Så det var 3 ord han sa, bry sig om. Att lyssna och känna in dem där. För då är man genuint intresserad av personen som ska göra det här jobbet eller prestationen eller vad man nu ska göra. Så att bry sig om är väldigt viktigt och verkligen visa det genuint. Vissa säger att de bryr sig om, men egentligen nej. Men jag tror väldigt viktigt att sätta sig in och försöka få empati för andra individers situationer. Tror jag är jätteviktigt om man ska bygga någonting väldigt bra. Sen tror jag också det är väldigt viktigt liksom att vi har väl med oss mycket av vårt arv. Vi ska väl också fundera på vad vill vi att vår framtid liksom ska ha för positiva delar från denna generationen och kunna ta dem in i nästa. De kommer ju vara en ny generation, de kommer tänka lite annorlunda, men vi behöver ju redan nu i vår generation fundera på okej, vad är det viktigaste budskapen vi vill ge till dem utifrån de erfarenheter vi har. För de kommer ju komma ganska nya och de kommer testa ännu mer, ännu snabbare, men de har inga erfarenheter. Och därför tror jag det är viktigt också att, och då får man inte glömma, det är inte bara prestationerna på plan att göra mål som du sa, utan också det mentala. Det tror jag är otroligt viktigt. Och det gör ont i mig när jag hör hur många det är som tar liksom de här medikamenterna idag på grund av den här ohälsan som är. Det är ju tråkigt, ska det vara så. Så därför tror jag också en annan sak som jag tror är jätteviktigt, och jag brukar alltid säga det i alla möten jag har. Jag är glad du sa det, man börjar möten positivt. Och sen vilken känsla har du när du lämnar rummet? Den är otroligt viktig. Men för mig är det också i vardagen. När jag möter Dennis, då vill jag möta Dennis med ett leende. För det finns ju faktiskt en risk att jag får ett leende tillbaks. Och det är mycket roligare att möta en leende Dennis än inte leende Dennis. Så liksom, du bestämmer egentligen själv hur du vill bli bemött. 4 saker. Nej, jag lyssnar på det. Det ena är precis det här leendet. Alltså våra spegelneuroner gör ju att vi smittar energier. En bra ledare idag och i framtiden måste vara smittbar. Att jag i alla fall 2 gånger om dagen ställer mig frågan, är jag i ett tillstånd där jag skulle vilja bli smittad av mig själv? Ja eller nej? För negativ energi, det smittar 3 gånger starkare. Långsiktighet. Jag vet att Dan frågar mig ofta, Janna, hur många skolor har vi i Sverige nu? Ja, men min vision är ju att få in det i läroplanen. Om jag når det med 120 eller med 150 skolor är egentligen inte det viktiga, utan att jag har en dialog med Skolverket, med regeringen. Det är det viktiga för att skapa den centrala förändringen. Det är så lätt att vi fastnar i det kortsiktiga tänket, och då måste vi ge oss de där möten med oss själva. Jag tänker också resiliens. Det kommer att vara motigt. Krig och allt vad vi upplever idag. Vi kommer att ha en hel del utmaningar, och då behöver vi resilienta
ledare som tål. Du kan luta dig mot dina erfarenheter, men jag tänker unga ledare, därför är jag så för det här körkortet för ledare. Även om de själva inte har upplevt det kan de ju leka med case. De kan ju den här brandövningen. Så långsiktighet och att utgå från människan. Jag fascineras mycket av Janne Carlsson när han sa redan på 80-talet, låt oss sluta flyga flygplan, låt oss börja flyga människor. Och låt oss utgå med alla våra beslut från människan. Att vi tekniskt flyger flygplan, ja det gör vi på SAS. Och SAS var det första inrikesbolag som serverade frukost på planen. För han sa, vad behöver en människa 7:00 på väg till ett möte frukost? Och ett leende. Ja, och ett leende. Ja, du ser. Så det utgår från människan, både internt och externt. Vara en visionär och sen veta vad är mitt första steg för att nå dit. Vara smittbar. Ja, lite sånt. Och resilient. Fredrik, vad säger du? Nu har du hört Ja, exakt. Det är alltid lätt att säga, men jag håller helt och hållet med. Liksom. Och faktum är att jag gör det. Ja. Nej, men jag tror det är också två saker. Lite Jana satte ungefär liknande ord på det. Jag tror liksom det här med att egentligen tror jag inte att morgondagens ledare skiljer sig så jättemycket från gårdagens ledare som var framgångsrik. För jag menar, det handlar fortfarande om att leda människor och människor är människor. Så det börjar nog i det här med att fortsätta vara liksom missionsdriven och syftesdriven. Det tror jag, och där känner jag kanske att man pratar med barnen och yngre generationen. De har det för sig, de är rätt syftesdrivna liksom. Så där tror jag att de har en fördel att ta tag i det. Och fortsätta som goda ledare ur den aspekten. Sen tror jag också att se människan. Att vi har från vårt perspektiv som jobbar väldigt tekniknära i stora skiften. Alla pratar liksom intelligens i teknik och annat. Liksom, så handlar det om att inte tappa fokus på människan. Liksom. Det är fortfarande, och det kanske kommer bli än viktigare imorgon än vad det är idag. För det tror jag är lätt att tappa. Och sen är det just långsiktigheten. För där tänker jag också att den generationen som vi leder nu och som nästa generation kommer att leda. Det är en väldigt kortsiktighet i vardagen. Det är små glimps av saker och ting. Man tittar på saker snabbt, man lämnar, man är task-swapping hela tiden och så vidare. Så långsiktigheten tror jag är någonting som är väldigt, väldigt viktigt för oss äldre. Att trycka på och bevara som en stor del av ledarskapet. Och då måste vi lyfta blicken från skärmen ibland. Exakt, ja. Det blir väldigt swapping hela tiden. Ja. Jag tror det är viktigt. Nu var det ju länge sedan vi tog körkort. Du sa det tidigare, men då lärde man sig att som ny så tittar man alltid på det första hindret medan man som rutinerad chaufför tittar på längre faror och perspektiv. Och det är kanske det ni representerar, att ni har fått den här erfarenheten att se lite längre. Och det är kanske det mentorskapet och den kunskapen man vill luta sig på. Nu kommer du med väldigt mycket kunskap på utbildad. Det kanske blir ännu viktigare, precis som att körkortet byggs in i hur man utbildar kommande ledare och så vidare. Spännande samtal. Jag är otroligt tacksam. Jag vill bara flika in. Absolut. Jag brinner extremt mycket för barn och ungdomar. Och jag önskar nästan i föreningsliv och i skola att vi utbildar dem mer kring egentligen relationer, människor, hur fungerar vi i samspel och allt det här. Det är jätteviktigt att lära sig alla ämnen, men just liksom bemötande relationer, vad som händer i hjärnan och det ena och det andra, det skulle vara jättebra. Jag skulle också vilja ge en rekommendation till näringslivet, för det är många ungdomar, de säger vad jobbar mamma och pappa med? Ja, men den gör det och den är det, men de vet inte exakt vad de gör. Så egentligen företag borde ha mer öppet hus för ungdomar att komma och säga, vad innebär egentligen det här jobbet? För vi ska veta att alla ungdomar är unika, de är individer och vi vill de ska vara det. De kommer ha olika intresse och det är ju inget som rätt och fel. Någon vill köra maskin, någon vill bli chef, någon vill göra någonting annat. Men det behöver vi också erbjuda dem att komma och se arbetsplatser ganska tidigt. Och fundera och skapa drömmar utifrån den situationen. För jag tror det är viktigt att man får drömma om vad man vill vara som person, men också vad man vill jobba med. Spännande. Det här har ju varit ett otroligt spännande samtal. Det har gett mig jättemycket. Spännande infallsvinklar och erfarenheter är ju grymt värda för oss och ni som har lyssnat. Tack så hemskt mycket för att ni har följt med oss.